Var terroristen Rashmad Akilov integrerad? Ja, om man utgår ifrån Benjamin Dousas nya slutsats om att man blir svensk bara man har ett jobb. Ja, mina vänner, Timbros starkaste, lysande stjärna har nu släppt en ny bok titulerad Massintegration Enkel biljett från utanförskapet. Kaching och jag har förståelse för att ingen riktigt har koll på Timbro men ni som känner till den här tankesmedjan är nog väl medvetna om att Timbro alltid tror sig ha lösningen på exakt allt och nu mina vänner har Timbro lösningen på decennier av problem kopplat till invandringen. Ni vet den invandringen och de problemen som också orsakats av bland annat och inte minst Moderaterna själva. Okej, okay, Dosa. Vad är då lösningen på dessa problem? Jo, jobben. Vänder man istället på frågeställningen och tittar på hur många av Rinkebyborna i arbetsför ålder som faktiskt förvärvsarbetar är det mindre än hälften. Vilket han påstår i SvD som också då intervjuade honom om hans nya bok. Ja, det är så banbrytande idéer och invandrarna de behöver jobb och då löser sig alla problem. Det känns som att man har hört detta förut, inte minst varianter av just detta från framförallt liberaler och moderater. Kristina Axén Olin hade tio liknande idéer som moderat Borgaråd i Stockholm när hon för många år sedan påstod att man blir svensk när man äger sin bostad. Alltså jag tror det finns otaliga exempel på personer som äger sin egen bostad och har ett jobb som fortfarande är ett problem för det svenska samhället Men förstå detta, att vara svensk har alltså ingenting med vår kultur, vårt språk eller vår historia att göra Utan vips så blir du helt plötsligt svensk när du har ett jobb eller äger din bostad det krävs alltså ingen raketforskning att komma fram till att detta inte är så det fungerar. Och Det påminner lite om det där spektaklet Åsa Romson och tunnelbanan. Titta här. jag ska börja med att kanske bli provocerad tillbaka att kalla att man inte kan vara svensk för att man har också en annan kultur än vad man skulle kalla för för den historiska svenska i Sverige, det, det provocerar mig ganska mycket för när jag går omkring här i Stockholm till vardags och möter de invånare som bor och lever här så tycker jag nog att alla som åker på den tunnelbanan är svenskar. Fru talman! Om, om jag åker tunnelbana i Tokyo, jag är jag då japan? Jag drar den slutsatsen av Åsa Romsons svar här. Precis. Man blir inte japan av att åka tunnelbana i Tokyo och man blir inte svensk av att enbart arbeta i Sverige. Det kanske tydligaste exemplet på just detta är den tidigare moderata riksdagsledamoten Abdirizak Waberi som var öppen islamist och förespråkade Koranen. Jag är muslim i första hand. Jag vill gärna kunna leva som muslim. Den dag det kommer en muslimsk stat någonstans som säger sig representera eh, en, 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 en stat som kommer efterleva profetens traditioner. Då kommer vi att kunna se hur systemet ser ut. Om man, skulle du vilja leva i en sån stat? Definitivt. Alltså man, man, man som muslim skulle kunna se allt omkring mig enligt islam. Definitivt. Alltså Dousas tidigare parti, eftersom han var ju muffordförande innan han fick sitt första riktiga jobb på Timbro. Uppenbarligen hjälpte inte ett väldigt välbetalt jobb för att bli integrerad. Alltså inte ens för Vaberi som faktiskt jobbade för just Moderaterna som ja, förespråkade detta. Och han var också suppleant i försvarsutskottet. En islamist i försvarsutskottet. Detta är någon slags nyliberal fantasi att någon skulle bli mindre islamist av att få ett låglönejobb med att till exempel köra ut mat. Att man skulle avradikaliseras av att städa trappuppgångar. Rimligen är det så mycket mer än enbart ett jobb som gör en person till svensk vilket dessa välbetalda proffstykonomer helt och hållet verkar missa. Att vår långa historia, vår svenska kultur, våra fina traditioner bottnar i mycket mer än arbetet vi går till om dagarna. Och Det borde inte vara så svårt att förstå. Och För vanligt folk är detta helt naturligt. Självklart är svenskhet någonting vi ärvt, vår identitet ett kulturarv, men för galna nyliberaler på Timbro så är detta något helt främmande. Och det är därför stolliga Reinfeldt moderater som Benjamin Dosa och andra nyliberaler sitter och som ett knäppt bara experiment reducerar hela den svenska identiteten till att det enbart ska handla om att gå till ett jobb.